Nu börjar den resa till, vad heter det? Mariestaden. Ja, hunden kommer jag på. Då är vi alltså i Medelplanen nu då. Och det här är alltså resan till Mariestad, om du kommer dit alltså. Där är Hellekis, där är vi. Så bak kommer du. Då ses vi i Hellekis. Nu är vi i Hellekis. Jag har inte någonting trött. Bara att komma så vi är backa. Ja. Så man kan hamna ner lite tycker jag. Jag skulle ha. Ja. Vill du ha spikarna där? Man kan hamna ner lite tycker jag. Ligger några stenar och jag hamnar ner den bara. Jag ligger ner den. Wow, vad hård. Ja, skit i det. Det är med. Jag har mer än hälften kvar. Och du har hela en natt, för det dricker jag aldrig. Jag drack ju... Jag går och bygger upp jävlingen där, att vaxen tog kom. Vart? Där. Att vaxen tog kom. Då är tåget tåget. Ja, det borde komma tåg klart tycker jag. Sist det finns... Nu är vi några kilometer innan... Ja. Ballast. Här har vi asfalt. Det är berg där. Vänta. Vänta. Det kommer en grej här snart. Kommer den? Vänta.
Vart? Där kommer den. Men ska du göra det mer sen? Det börjar bli lite hemskt här nu, men det känns...